Oj, det ser ut som en parkering som de funderar på att vaska. Okej, okay, intressant. Jag tycker om Piteå, måste jag säga. Ungdomsmottagningen. My dude. Han ser inte ut att vara mellan, vad är det nu? Ja, men 15 till 25 eller vad det nu är för ålders. Jag gillar också det här att de har två skyltar som pekar mot ungdomsmottagningen. Du vet, ungdomarna nu för tiden, de är svårt att få deras attention. Tänker vi åker åt det här hållet så hamnar vi någonstans. Här har vi akut. Oh! För folk som är helt nya till det här spelet, hittar man en sån här skylt där det står akutmottagning, då är det otroligt lätt att hitta, för att det är vanligtvis någonting som kartor vill liksom prata om, eller vad man ska säga. Så att jag tror att vi skulle kunna vara här. Sen vet jag inte, men det ska vi ta reda på nu. Kan vi hitta något gatunamn på den här? Alternativt någonting som är väldigt obvious att det är. Jo, men det här är rätt. Där har vi den där. Vi är här. Så den här konstiga vägen, det är ju den där runda. Jag blev förvirrad. Men okej, vad har vi? Jo, men det här känns ändå ganska stabilt. Jag tror i alla fall att vi är tillräckligt nära. Så det där, gud. Vilken runda. Okej, vi kan ganska stolta trycka på det där. Jag tror att det är rätt. 4 meter. Nu hörni, håll i hatten. Nu kommer det komma ett fyrverkeri. Jag vill att det ska vara ganska stort. Så att spräng ett jävla fyrverkeri i mitten av skärmen nu. Wow.